tänkte jag att jag skulle prata lite soft spoken. Jag gör väldigt, väldigt, väldigt sällan det. Men ni är några som har frågat om jag kan göra det. Så, därför tänkte jag göra det i dagens video. Försöka. Det är faktiskt svårare att prata eller göra soft spoken än att viska, tycker jag. Men vi kör på det idag. Och idag har jag en glossy box här. Och jag brukar ju göra såna här unboxing videor ibland. Och jag är osäker på vad ni tycker om dem, om ni vill att jag ska fortsätta med dem eller ni får jättegärna kommentera, ska jag fortsätta med glossy box videor eller inte. Vi kör i alla fall nu. Det här är alltså Mars glossy boxen. Vi ska i alla fall öppna den här nu. Och ni får verkligen ursäkta, det är extremt mycket bilar som kör ut idag. Jag glömde av att jag skulle prata soft spoken. Okej. I alla fall. Jag har väldigt mycket sånt här. Så jag funderar nästan på om jag kanske ska göra en giveaway. Hade ni velat det? Gud, alltså jag pratar ju sällan soft spoken i mina videor. Så det är lite svårt att komma ihåg. Men detta är ju då inte en full size, tror jag. De är mycket större annars. Men ja, det är ju deras body butter. Det är för någonting.
Translucent powder står det. Står det. Står det. Oj, den har satt låst. Att testa, alltså mitt puder. Luna by Luna. Loose Translucent Powder. Transparent setting powder som håller makeupen på plats och ger ansiktet en matt silkeslem finish genom att absorbera överskottsolja. Avsluta din makeup med att applicera en liten mängd över hela ansiktet med hjälp av en stor puderborste. Gratis på Nextory. Trevligt. Det är den där. Oj, den såg jag inte. Douche. Då är det douche. Relentless Matte Lip Crayon. Douche. Douche. Ja. Ny läpp för pennan. Bla bla. Högpigmenterad. Tapping också. Oj. Rakt av så känner jag lite smått att den här kommer jag aldrig att använda. Jag använder sällan den läppfärgen och sällan den här typen av produkt. Så att den går nog till en giveaway. Giveaway, giveaway. Men jag tänkte att jag video framöver där jag har plockat ihop massa grejer som jag tänker ge bort eller som ni kan vinna och visa upp alla grejer, men sen kommer själva tävlingen att ske på Instagram, tror jag. Och vad har vi här? Dry eyes, quick dry drops. Och är det till naglar? Torka ditt nagellack på bara några minuter. Slut för manikyren med en droppe dry ice på varje nagel. Droppen når djupt ner i alla lager och torkar dem. Wow, detta är nice. Jag avskyr att måla naglarna för att det är så jobbigt, för vissa naglar torkar så långsamt. Så här ser den ut. Om ni nu ser det. Inte så starkt som annars naglar kan göra. Okej. Okay. Jag tror jag kommer till den sista. Och det här är från ett märke som jag tycker om. De är bra krämer. Almond Sensitive. Det är från Veleda. Jag vet inte om man säger Veleda. Soothing Facial Cream. Calms and protects, help reduce skin irritation. Som jag använder. Lugnande och rik ansiktskräm som ger intensiv fukt,
balansera hudens naturliga skyddsbarriär. Men jag funderar på antingen om den kommer till giveawayn eller om jag ska ge bort den. Vi har någon som kan behöva en sån här som är mot känslig eller för känslig hud. Vi har haft andra krämer härifrån, så här handkräm och typ sån här som är för jättetorr hud, och de är så himla bra. Typ använt till så här näsan om jag har blivit snitit med mycket och varit sjuk, eller på läpparna, på händerna, armbågen, var man än blir torr. Nu ska jag bort den. Men så ser den ut. Alltså jag ser ju inte ens om det är fokus. Ja. Ska vi se här. 20% på Veledas produkter. På Lykos hemsida. Använd Veleda 20 så får man 20% rabatt. Gäller 15 mars till 19 april. Sweet. Så. Det var väl ändå en hyfsat okej box, tycker jag. Bra blandning av produkter. Det här ska bli kul att testa, det här pudret. Och sen lite grejer att ge bort. Den här ska bli kul att testa när jag målar naglarna nästa gång. Ja. Overall så var det ändå en hyfsat bra box faktiskt. Som sagt, vill ni att jag ska fortsätta göra glossybox-videor, säg till. Svara gärna på enkäten som är här eller här. Alltså jag. Där. Jag tror det är där. I alla fall, svara gärna på den enkäten. Vad ni tycker om glossybox-videor. Om ni vill ha mer. Eller om ni vill ha dem. Gud, jag är helt förvirrad. Om ni vill ha dem eller inte. För att ni tittade och håll utkik om det blir en giveaway. Jag ska försöka fixa ihop lite grejer. Så håll koll här, men också på Instagram där antagligen tävlingen kommer vara. Ta hand om er, kära vänner.